inte har gjort det så måste ni nolla. Starten går där. Röd, vit, snicksel. Glöm inte att startstämpla. Stoppstämpla. Målstämpla. Ingen startstämpling. Målstämpling där sen. Ni som springer långa banan. Stämplar in i mossen. Ut ur mossen. Det kommer att stå funktionärer där. Så ni kommer inte att missa det. De som har några funderingar. Bra, vi kommer att skjuta iväg starten. Nu är det 5 minuter kvar till start. Så bra som det går. Lycka till, ni är med sen. Ja, kör Inga Vanna. Vi ses sen. Hej då. Jag måste ha lite att dricka här. Ja, du är varmt välkommen. Vad bra att ni är här i skogen, grabbar. Det är så härligt. Och visa väg också. Ja, visa väg. Och lite gott att bjuda på. Ja. Välkommen ner där. Dricka finns. Härligt! Härligt med supporters i skogen. Ja, ska det stämpla också? Ja, just det, just det. Det här är viktigt. Gäller att ligga i. Mm. Så. Här har gänget ifrån Kjula verkligen fått till en spännande stig att springa på. Myrmark uppkörd av motorcyklister. Kan det bli vackrare att springa än i sån här miljö? Ja, helt magiskt. Vilken bana.